Det verkar vara nummer tre idag. En trea, en liten. Ser ni borren där på munnen? Den gula. Den satt på kinden på katten. Då fick jag den. Det är konstigt alltså. Det har gått. Jag smetar på den, smackar på den på skallen. Sån här fästingsmedel nu så att det kanske lugnar ner sig nu. Men det, just nu har det varit mycket sista tiden. Tre om dagen. Här sitter den. Den där borren där, den lilla borren, den där gula där, det är väl den han börjar med. Han rör sig inte, är han död? Nej. Han ryckte den han nyss med hästsko. Som han rör sig. De brukar vara lite svarta när de är små, kolsvarta. Jag fick ju en dubbeldäckare för någon vecka sedan, satt på en. Det var ett barn som satt på ryggen på, eller magen på den, en lite större. Och det var inte så jäkla stor den. Den här har väl ingen mer på sig, nej, den är för liten. Den är väl 2,5 millimeter kanske. Den här. Den lugnar väl ner sig på katten snart. Jag hoppar det, jag hoppar. Island i Hafleri. Har du några sådana här husdjur på Island, Hafleri? Tyvärr så är jag blockad nu så jag har svårt att kunna kommunicera med mina kamrater. Det ser jag ej där borta över det som inte gillar det fribacken. Men jag är ju bra nytta nu när jag håller på och visar upp de här otygerna som militären inte gillar heller. Inte ens militären tycker om de här. De finns i skärgården. Mycket så där i skärgården. Jag står där runt i skärgården och sett de här. Stockholms skärgård. Stockholm alltså. Där det står man får inte vara. Titta han rör sig nu. Han hälsar. Jag får inte utrymme åka båt. Muskelkanal där vet du. Där finns det fästningar stora som. De är stora där vet du. Då kan de springa också. Man kanske pratar främmande språk också. Det kan vara så jävligt. Främmande språk. Ser de på din net på din maj på ruskin, ser de på din maj. Råker väl, skriker de. Råker väl. Garret du löst, berrkene. Garret du löst, säger de. Upp med händerna. Eller jag skjuter skarpt. Är det så? Och Lars, jag ser så de ut, Lars. Det är nummer tre idag på katten. Jag har haft. Det är mycket nu. Nu är det mycket. Har du sådana Hässelby strand? Eller Hässelby. Vad heter det andra stället? Hässelby. Vi gör en kontroll. Vad heter det andra stället? Hässelby strand heter rätt ställe. Och. Där. Esplanad kanske. Hässelby Esplanad. Oj, där har du ju borren. Borren. Det är en fin borr det där. Det ser ut som en borr också. Här ser det ut att vara 4 mm, 5 mm, 6 mm spår här när man tittar på den här förstoringen. Det är sant. Sen har de mig som prickar på ryggen. Det är som, jag vet inte. Det är nyckel, det är mörkt där, svärt. Det är svårt att ha en garder. Så vi ska förstöra lite förstärkningar för att se om vi kan se vad det är för någonting. Här. Det ser ut som en apansikte där, apansikte, ser ni? En liten apa. Ser jag? Det är fasen, det är fina uppförstoringar det här. Ja. Man kan, och titta, det var det på sidan, det ser ut som ett hål på sidan där. Det är skumt, där under, där. Det ser ut att vara ett hål där. Och sen ser det ut som ett apansikte där, apa, en, här är ansiktet på den, näsan och sen ögonen. Oh, vad säger du Lars? Tycker du det Lars? Nu skickar vi det här till er kamrater, nu kan vi det här, hej då.